när vi var hemma i juni så tänkte man att ja, men vi kommer nog rätt snabbt lära oss att leva på naturen. Mm. Men det är fan svårare än vad man tror. Tror du att vi kan klara att leva på att bara ha lagt 1500 på mat? Ja, vi får se hur duktiga fiskare vi är. Just nu så känns vi riktigt värda, men vi kanske utvecklas. Du. 1 miljon knott. Man tog ändå med rätt många t-shirts och shorts. Det känns inte som att det kommer utnyttjas så jättemånga gånger faktiskt. Nu får vi lite god kväll, så i alla fall. Oj, jag har fisk! Känner att jag går och funderar rätt mycket på hur du mår. Ja, det har tagit mycket kraft av mig. Mm. Att försöka vara stark hela tiden. Hur mycket lycka man har, eller hur mycket olycka man har i livet, tror jag att man har en väldigt stor chans att påverka. Fan! Fiskjävlar! Alltså, vi kan ju egentligen ingenting om det här, och det är det som känns gött också på något sätt. Det ska vara väldigt gott med grodlår tydligen. Vi hungrar ihjäl. Kuk! Jag är skitnervös. Den första hönan var jättesnäll, den sista bruna. Han var strävig. Det viktiga är nog bara att hålla igång och hålla igång och hålla igång liksom med sina stolleprov. Och lyssna på sig själv, så vad är det jag vill göra?